Og det har vi vidtjen av Hilde videre. Og Hilde har vi kjent ganske siden 2006 alltid, har jo i for en skøy som hun skipet i 4. Og i det kommer hun å fortelle Lydsynder fra sin oppvøkstre, stort, og så om at hun er vel tro på i Afrika og i flere år, begge i Liberia og i Botswana. Og hun er også vært involveret i flere andre ting, og jeg har alltid hun får bare begynne. Og velkommen forresten. Takk for det. Ja. Du vil fortelle først Lydsynder fra din oppvokst. Ja. Jeg er oppvoksen de første 5 årene i Fuglafjøra. Det var således at mamma og papen min flyttet til Fuglafjøra. Han var tro på Fuglafjøra. Og jeg er annars født i Klaksvøk. Så jeg skulle alle kvinner fra Klakskar at få i Klakskar sjukhuset. Og jeg var 5 år da jeg for Klakskar. Og jeg bare minnes til årene i Fuglafjør som noen gode år. Og jeg vet ikke utrolig nekv aktet til Fuglafjør. Tror jeg at jeg fikk nok helt nekv folk i Fuglafjør som var... Jeg husker om det i Gjørskvold i Østene TV at hvordan nekv tøytning det heier at få så nekv viner da man har bo i stedet, selv om man var så liten. Minns en kone som vi kallar Jana mamma. Og det tog at Jana mamma, det var at jeg var så nekk til henne og de enkle systrene som ble født der. Og mamma skulle øyne til Klakskar at øye til her. Tog at da mamma og pappa flott til Fuglafjør som tror på her, da hadde de unga familie. Tog at mamma er fra Sante og pappa er fra Klaksvik. Så de var avhengig av møgnhøyden her som tok hånd om de i øyne. Det var nok stort at noe som hoksa om teater, at hvor større tøytning det hever at vi er en møgnhøyde i øyne. Og som 5 år gammel da er vi for Klakskar av Bygva, med de 5 syskjen og er nummer 3 i rettene. Og vi flyttet inn i KFMK. Og det var noen bygninger da, og store bygninger. Og vi flyttet inn i en øybo ved loften. Og det var også jeg synes særlig at skulle bygge for her, tog at det var så størst, og det var synder, jeg minns også synder rean, det skulle opptjøne alle disse trappene oppe på. Og det som var særlig ganske også med Klaksvik da vi kom her, det var det at det hette en badninger. Og jeg skulle så genge ut ned badningeren. Som sagt, mamma var sjukrøkterfrøyinger, og hun arbeidet nækka, og jeg kom så genge badninger. Men jeg har alltid, alle årene Fuglafjør, har jeg bare slappet ikke som jeg ville, og spalt vi bøttene her, og det var flest ganske dronjer som vi spalte vi. Så som 6 år gammel ble jeg kort i skolen, og det viste seg at jeg trøste ikke vel badnageren, eller hvordan er at, som jeg hvordan finnes fortalt, og jeg minnes det, at jeg klatret på meg så rundt. Så jeg ble sendt til skolen som 6 år gammel. Og vi bodde så i KFMK til jeg var 13 år. Og de årene som jeg bor i KFMK, de har vi sett sånne spår av meg som baden, at jeg var vi i 2004, og det gikk redan jeg 4 i KFM, ikke bare møter, men her var skjøtarbeid, og her var en ungdomsarbeid, og til daglig kom jo også nek folk, ung folk. Det var nek folk, dronjer som gikk i skolen, tekniske skolen, de kom alltid iver og finnes å drekke, vi tatt en køk nere under i KFM. Så jeg har alltid vært omringet av nek med folk. Og det var ikke før jeg ble konfirmeret at mamma og pappa så flottet gjennom Seleg i Klaksvik, her som vi så finner lukket som de finner sitt egna hjem ta. Så annars var det meningen at pappa skulle til Havnar, og som tror på det, og vi satt i Øtlenøy. Vi ville ikke flytte ur Klaksvik, og han skulle være røyse, på det. Så de årene i Østen i Klaksvik, de minnes de bare godt etter. Kanskje ikke så nek skoleårene. Og i 44, da var jeg så til Danmarskar. Men det som var særlig østene vi har bygd på i KFMK, det var det at vi kom i samband, eller vi alt det som kom
att hålla möten och främmande talare som kom och det var några missionsvikor alltid några folk. Och det som är på ett mest det var trupper som kom från Afrika. Det helt var så spännande och så vi ljusmynter och det var alltid så lunch och så var det självant inne i åkon och jag minns en natten att har vi drömt. Jag drömde till att jag var i Afrika och satt med till neckböt. Afrikansk böt. Och jag hade det här för alla tiden att jag skulle till Afrika. Jag skulle vara trooper i Afrika och det var en mening vi tog. Och jag har faktiskt tyckt mina avgör vaxmannalöven efter typ drömmen som jag har. Han tar mynten betyder några särskilt fyrt. Helt särskilt och hon kommer efter lika så tydliga. Alltså, sett mig ner och huxa så kommer det såna drömmar lika så tydliga framför mig. Att jag sitter här mitten att se svarta på. Och det lukar som till här som jag ska vara. Det är någon avgör som jag tycker som smakjent. Att det är det som jag vill med min liv. Falt du det som ett kall eller en stedfesting eller som du akkurat som Sverige eftertid? Ja, jag har falt det som en stedfesting och ett kall. Ja. Så det var också helt vanligt att snacka om kall och i KFMK här som är uppvuxen. Hur gammel helt du var? Jag var om 12 år. Så att jag var som en tannare. Det lukar som alltid här vakna upp. Vad ska jag bruka mitt liv till? Eller vad får jag hända nu? Och också akkurat kanske i skiften och vi skulle flytta från KFMK och mamma och pappa snackade om det att vi skulle flytta och köpa en hus i Klagsvik. Det är de här togna. Och det blev så att det som jag också huxar efter om det så är det tillfälligt att vi blev att det som är där eller färra till löje som vi färra tog att jag blev född i Klagsvika sjukhuset 2 januari och det var söndag och mamma fortäller alltid att da hon skulle till sjukhuset hon visste gott att hon var kommit till att öja men pappa måtte för nyan han skulle ha möte klockan 6 och 5 och jag blev född klockan 5:30 och pappa nog säger talarstolen klockan 5 och att jag blev född. Det har det ofta lyckats att snacka om och sagt att det var inte speciellt. Ja. Ta slapp du in i lukavall. Ta slapp du in i lukavall, nej, det är inte slapp men och minns bara så nervös han kan ska vara. Ja. Och så då vi får då för till Danmark och för i Haskola och självante helt pappa när det skulle vara Haskola i Hasle och den samma Haskola som han var då och det var så början vi att det är för hemifrån. Och så var det att det skulle lära till och det var inte så vanligt att vara pedagoger för en tag. Så att östen där sjukhuset det för ut som trooper det var inte sjukhusstrar eller lärare. Det var det vanliga. Men det är mynten att jag satt med dessa bötten och det var något som jag skulle yngst jag vara pedagog. Så jag får pedagogskola och i Esbjerg och i allt annat år, men det var inte akkurat det som jag trivs inte så väl. Og helt av selv at jeg strevet til at jeg omgående fikk nægge av det som jeg helt at jeg har bruk for til å kunne være ut som trooper. Av skolen, det var faktisk det motsatte som jeg fikk. Så jeg søkte så inn at diakonskolen som også har en pedagogisk linje og kom inn. Ja, og diakon, hva er det? Diakon det betyr tjeneste, og det en 4-årig utbygging, og utbyggingen namsfrøing. Det er namsfrøinger, men det är inte annorlunda än pedagogutbildningen tror jag att här var 8 år längre var det ta. Det är kyrklig fag och det är vi för ut i praktik och ta var det mest Blåkrossheimen och Kirkens kors här tror jag att det är torsdagen som kyrkan hejer och östne vid för östne näck för utanlanda till kyrkor och i utlandet och ärastannar runt om. Och diakonutbildningen, hon ännu där och till otroligt mycket föreningar som här akkurat nu.
nek unge førjen at jeg kom skolan nu. Annars nek år har vi ikke vært så nek føringer. Og jeg kom så hjem etter og nødvendig fjers ta giftast og Johannes. Og jeg har sagt ved Johannes at det bare til vi kunne ikke giftast og jeg skulle ut som trobår. Men det var ikke problem til han har langt taver til samrøver og vi en misjonsselskapet til at ta arbeid i han nek for en santalmission og ta arbeid i Bangladesh. Og hei, han tar finskjer oppbygging eller noe? Ja, da var han lærer. Ja. Og vi får så nyratt til Danmarskar, hvor han tok 2 år til konskolen, og jeg hei heter alle tina noe som bakhøtt noen at jeg skulle være sjukasøster Øysene da jeg skulle komme til Afrika. Men at jeg var namnsfrøyinger Aren, eller at jeg kom utbyggingsna, så tok jeg sjukahjelper og psykiatriska røkter og i 2 år at treat nere, og være så Østnia Sankt Hans så tok det. Og den kombinasjonen av å være namnsfrøyinger og psykiatriske røkter og sjukahjelper, det hever rikka utrolig vel til arbeid som vi tar steg i Afrika. Og så i Fyrefors, da kom dæveren, hver vi så førre sted. Vi fører så til Liberia, og det var utrolig spennende. Og alltid nekka baden ta? Ja, det var så løs at Henry var på 2 måneder da vi fører sted, og i alla 4 røyste fra man undan vi fører sted, Johans først så til onklans og malskole, og jeg slapp ikke vid til at jeg var ved baden, og jeg var kommet så lengt til Øya, og Henry var også 4 graviditeter, og vi døtte ikke på et åren, så Laknen ville at du skulle ansa vel etter. ja, så jeg slapp ikke sted. Nei. Men da jeg skulle til sted, vi Henry, som var 2 måneder gammel, da sier mamma, at da var mamma ikke glad. Hon kontakta i Østene Serumsen til Danmark. Og hun var sjukasyster. Og hun var sjukasyster, helt det at han var alt for løytel. Og hun selv en lysjumneka, og hvis man husker om Liberia, det landet for, det fralsa landet for de slaver som kom atter ur Amerika, det betyr Liberia. Og et annet som Liberia kjent for, det kvitamannsgrøven. Så det så nek som døye, nek kvitfolk og trupper som døye i Liberia, så at her nek malaria. Okay. Da mamma hørte om det at Jesus skulle sted ved snert formann av gamla drønsen om det. Sett hun sinter så fødte spennende, men jeg fikk så til vaksiner som skulle til, og jeg fører oss det. Eller vi fører oss det. Og det var, vi kom arbeide en høyme for bøtt, 2 trupper og øren, som arbeidde i Minon. Vi kom inn av et, vi kallet et compound, og hver det var et sjukhus, og så var det et luktende badnheim. Og her var 15 bad, og nekva imiska nationaliteter. Og vi skulle så hjelpes ned bøtten, og vi skulle ting, og faktisk være foreldrene sted. Og skolen la 2 kilometer herfra. Og en av de beste skolen i land, som jeg sier bøtten så gikk. Og da var han så født i Liberia. Det ble så, da var som, han kom til verden her, og det var også utrolig spesielt, at, ja, da var her. Ja. Det ble ikke diskutere om vi skulle gjøre det, eller om vi skulle få hjem til her. Vi var noen Danita-folk av områdene her, og de kom i Østene sett til at altså, du kan ikke øye her, du måste få hjem at øye, at det er ikke trygt nok, men vi møtte det var trygt nok, så. Men det som hendte da vi da var født, akkurat da var født, det var det at det første kvett som kom i landet og ta. Det var I Liberia. I Liberia. Det var lukket som ofrier, det var begynnende ofrier i 46, i 45. Og det første kvettet, og det misetnæst. Men det som, men på en måte at
da var det født mycket det. Måndag morgon, da fikk vi vite det at vi slapp ikke gå ut etter klokken 6 om kveld. Altså det var curfew, altså. Ja. Og det var uttrykt av være ta. Det var en sånn liten hending at mamma og pappa skulle så komme ut av vidjøkken. Og det var ikke kunde for ut etter klokken 6, og vi slapp heller ikke om man i Flåvatlen at jeg kan møte dem. Og det var en 2 timer køyring her som vi bor. Og vi fikk så vite at da jeg kom, så førte vi en buss og var kort inn i hotell. Og mamma og pappa, det tog ikke så vel engst. Og jeg har ikke fortalt for mamma og pappa om at det var altså, så et start inn i landet. Så hvis jeg fortalte dem til at det ikke skulle komme, så får det ganske stora møyre for at vi var inne i landet og vi var i Molutten Drønge. Og det var så happy, happy, det kan man ikke si som så, men vi bør ikke om at det måtte hente akkurat, altså, at den dagen da det kom, den morgenen. Jeg minns en Johan som kom rennende inn, stående og sier, «Vet du hva? Det her, jeg var ikke stå ytre først, curfew, at nu kunne vi gått for ut etter klokken 6. Utegångbann. Utegångbann er avtidje, og jeg kan fære om en ettermån, og flikkvaren kom til om kveld om 6-8-9 Så han skundte seg av sted. Og i bilen og så av sted etter. Så at det var ordentlig, jeg lærte ikke mer at jeg vet at nå kunne han for etter dem, og til at jeg visste slett ikke av at vi slett ikke råkner vi av det her. Så de kom ut av vidtjokken, og det var utrolig spennende, tror jeg at Dastan fikk fann i ordentlig til, tror jeg at Gus størst ikke, det var ikke pappa å slippe ut, og Gus størst sorg det var ikke honom, at han angående ble til noe, at han ikke slapp ut som tror på, som han hei en drøm om at jeg skulle til. Så det var noe særlig for han. Og han har ikke kunnet fjerde på grunn av tuberskelen. Tuberskelen, ja. Han ble stekket over til. Ja. Men pappa var nok så snedig på tannmaten. Altså, jeg hørte jo omgang til at han helt det var godt at jeg først det, men det hørte jo om andre at han var ærnærmere. Altså. Så han har jo ikke haft det større tjenestene på tannmaten fortalt. Så det var ganske mer større om akkurat. At Liberia langt ta var ikke det landet som var det tryggeste landet. Altså. Det var uttrykt, og vi blev også flott. Og etter blev vi flott. Spurt om at fære til Botswana, og tog at det var så ofri i landet, og amerikanerne var noe som vi har taget alt sånne folk ut. Og det var så reale checkpoint rundt om landet, og det var, vi hørte daglig at folk var skåten, og så vi flottet da. Så dette her så var det sist i Forsson, kan vi få ut ur Liberia. Og medan vi boja etter at det var klart for til Botswana, ta for vi så til Ånglands. Og ta slapp jeg så av malskola. Og det var jeg også glad for, at da jeg kom til Liberia, da jeg slett ikke var malskola, og jeg var ikke stinn i enskånd, det vil jeg ikke si. Men det som jeg ble stinn i, det var det enska som i Liberia, og det Liberia Ungest, som sort en blanding av forskjellige, altså det så underligt mal, det enska mal i her, men det er så vel så. Og så det kom til England, så oppdaget jeg også, jeg lukket av det til enskånd, til at det enska som jeg dotte, det var så fatakt. Ja. Og vi får også til Wycliffe, til utenfor London. Her var vi også noen måneder, hvor vi skulle lære hvordan man lærer annan mal. Så ja, vi skulle til Botswana, og her skulle vi så lære Setswana, som det lokale malet her. Ja, og i Botswana. Og vi får også til norra skola. Det lukket som nek var forberedelse på at man skal ut som trobare. Og vi skulle lære om mentalene, og så vi var gå utsentrum i norra. Og alt var arrangeret av fellesskapen, som vi var trobare fire? Ja,
Etiopien-mission har arrangerat allt. Ja. Ja. Och där får vi så i Nutjfors. Där får vi till Botswana. Vi kommer så arbeta i Botswana och uppe i norr Botswana och en liten by som heter Maun. Och vi kommer att arbeta vid handikappade. Eller folk vid säljen törve. Och där vi snackar om folk vid säljen törve, där är det allt slag folk. Det var blind och döv. Det var folk som var människatarna. Folk som hade mist armar och bøyn. Og nekv hadde mist bøyn og armar. Det var tog at det bo i Okavangodelta her eier. Og her nekva krokodiller. Så de fleste hadde mist armar og bøyn. Og tog at det hadde vært ute i ånne. Enten hadde svåm eller vaska klæger. Og så var det biten av krokodillen. Eller slangebit så de måtte amputera bøyn og armar. Og her var salarsjuk, og også nekk rørsletarna, og nekk ekkelig handikappa i tog at de omgående fingrene har hjelp. Johan sier arbeid vi at feras rundt og økene og finne det i tog at de var omgående registreret i. Grunden til at det ikke var registreret i, det var tog at det var en sånn skam at det var et handikappet barn. Og det var ofta gømt inne, og ofta så visste nabygden ikke av at det fanns det et handikappet barn. Tja nabygden. Tog at det omgående kom ut. Og tog var det østen, da vi fikk det om man av sentret, så vi hadde ofta fotla svaren, og var ytla fire, av tog at det ikke hadde finnet noe å selge mat, og hadde faktisk li inn i myskri alt sitt løy. Og det var et fantastiskt spennende arbeid, at arbeide vi folk vi selger tørv i Afrika, tog at ofta skulle det største så nek til å hjelpe dem. Det var en fysioterapi, og det var en ergoterapi. Jeg var selv løyer av hostel her som det kom med bygva. Og det kom bare inn hvis vi fikk øyn å komme vidt dem. Så det hadde alltid en hjelper folk vi. En mamma, en pappa, eller syskjen visser. Og de blir så lært til hvordan de skulle lukke som han fører til, eller fører om det, gjør den omsorgen. Og bare til manglende omsorgen, som vi sier, høyde, og så det fikk omsorgen, altså det blomstret opp, nekvæs ned. Og helst det mennesket der, det var fantastisk, altså hvordan kjøtt lekt det ble, hvis man skal si det så. Så det var et fantastisk meningsfullt arbeid. At det var at det var så i Botswana at vi skulle alla tiden ha omkring vi och en lokala där vi arbetade. Så tog för att det skulle läras upp och ta iver till som arbete som vi gjorde. Och jag arbetade i hostel i 2 år och så för jag varta Verstein i 2 år. Och uppbyggde det varta Verstein kvar till lärde jag väva, till lärde jag att göra leverarbete, till lärde jag seima och så är det att jag kunde för hem. Det var så stenen i 1 år. Og så får de heimat. Så fikk de en seimaskin og tøy og annet vi heimat. Så at han hadde kunnet de, så vinner seg sin pening til selv. Det var også et fantastisk arbeid. Altså. Vi i Botswana akkurat at tøyene tar i AIDS, noe som ble oppdaget. Og det viser seg at Botswana harsrakt av AIDS. Ordentlig harsrakt av AIDS. Vi kom også inn i en av mentan, hver hun grulig tradisjonell bonden, altså hva det vil si at de unge slapp ikke å giftes, det er foreldrene som bestemmer hver de skulle giftes vi. Nek strengere enn det var i Liberia. Og de unge gjør opprøster mot, vi tog urslig det at det blir slik gift, det gikk ikke i tjonarband. Det gjør opprøster mot foreldrene, og så, men hinvinn atter, så var det ok at jeg fikk bød. Og det måtte få bød, og det i Afrika. Altså, de unge jentene, at jeg får bløv i baden, det bare en sikning. Øysene om det ikke en som
Lucas som trakka fram som papen. Så att det var så att nekva finke bøtt, og det finke bøtt vi nekva en imisk mann. Og men det som så hendte til det at det AIDS kommer at det blir en sånn galopperande AIDS, hvis vi kallar det således. At det blir så reale nek som blir sjuk, tog at de hadde så nekva seksuelle partner. Og flere av startfyllen kommer dødja, og flere av okkar menningatarna og øyne av okkar brukaren til på AIDS. Så jeg vet at et annet av okkar arbeidsvøk det var at hvis onker hei en sjuk, så stoppet de til Sur-Afrika på en operasjon. Men det kom nesten alltid etter, så det kunne ikke opereres, så det het AIDS. Og jeg tror at vi var ikke forberedt på hva vi skulle gjøre. Vi visste ikke hva vi skulle gjøre. Ikke var forberedt på det. Så at jeg ble begynn av biskopen om jeg kunne gjøre et arbeid i kyrkene og opplære kvinnerne i kyrkene til at bare ut av vidtje selvfølgelig. Altså bare ut av vidtje det, og for hospitalet av vidtje det, snakke vidt det og be for dem. Og lykkes med å ha et omsorgarbeid. Og det ble så begynnelsen på som heter Solefela, som tog i vågen, og i det stender et senter nere i Maon, og det største senteret som heter Solefela. Og det kyrkjan og det er prester som nå har det. Og det var faktisk da jeg hukte etter og at så det vært en tog vi nekvar sorg. Tog at det var så nek som døy. Jeg vil det ble og i Botswana det således at det onkel døy så ofte standa det og i bør lunch og det var griven. Så det kunne gå med i hospitalen og tog at lukkes at familien skal samlas og så. Men det ble således at det bare seg til, det var så nek som døy. Og det var alltid leier det var gjerne for Kjøtland. Så det var lukkes som første kveld kom Lutje hjem og så leier morgen. Så da vi kom ut av kyrkjegæren, da var det ofte en 15-16 som ble griven sen, og vi bodde etter hver år. Så det ble sånn, nesten sånn masse gjerne for kan vi stå her og sjunke og fyre hver år. Og det var faktisk en tog som jeg minnes etter, at jeg fløyre timer som vi arbeidet sammen med døye, som vi hadde lært opp. Og da ble det sagt at vi skulle trena 4 folk upp eller vänja 4 folk upp till en utbildning så att en kunde bli bättre. Så sån är AIDS var. Ja. Och ett annat arbete som i Östen kommer stant och det var akkurat ta i AIDS kommer Östen något annat och i Källarvärna AIDS det är några nätök. Och det tror jag att det blev något som jag vet inte hur man ska säga det. Alltså, faktiskt att skicka på det här, hvis jag får en jomfru, så blir vi elektra av AIDS. Och det blev en störst tal av jenter som blev nejtiknar. Unga jenter. Av vuxna mannen, alltså. Och det är väldigt nekmålånton. Jag hade väl nekmålånton, ja. Så vi startade något som Women Against Rape. Och det var ofta att det var några nejtöker, men det kom också fram hvordan sexuella avgångar var. Och i mentanen i Östna. Och det är Women Against Rape känt utom landåttan i Botswana och Östna och stora fällskapar där. Och en nutje folk ansett. Och vi fick brött lånar så att hvis det var en som hei nejt en kvinne som hei AIDS, så fikk han 14 år fangststraff. Det var 6 år, det ble 6 år fangststraff, men hvis han hei AIDS, så ble det 14 år. Så det er de som fyllde. Ja.
Och det var så inte bara, alltså, man kan inte bara kvar folk i fängsel. Och det visste vi då så gott, och det vet vi väl, att det är inte bara att kvar folk i fängsel så är allt gott. Men det som Vimmelgas Reip gör i Östen, det är ansatte män och i fällskapen som för ut i fängslarna att ha terapi vid man. Och det här hade varit otroligt spännande. Att det blev urslit i att jag var så till 20 år halt i 2003 nere. Och där hade vi då en sån kallad kravgång ut från byn av inne i byn. Och där mötte mittel och så var vi var nek. Där mötte 800 män och i uniform. Att Lucas som säger vad ska att det kvinnor mot nejtöka, men vit män vit stolar till. Ja. Och det var otroligt fantastiskt. Jag var vidare det. Och vad var ändamål vi tog i terapin som du finko? Det enda man tog i terapin, det var det att de måtte insåga det, att det som de hade gjort, alltså hjälpa dem att liksom insåga att också hvis man är kränkare, att det var vi är kränka. Och det här ganska bitterlöj och hater som vi upplevde i Östne, att när män hade alltså mötvis kvinnor i Östne och det att han så blev sett i fängsla, man kunde hjälpa dem jökna det. Så att det kom ut att så var det, ja, hvis man ska säga det så kom ut att det till att inte göra det att det visste i Östne att det så kom ut att fängsla ta bara fortsätta det samma, gör det samma att. Och det var för fyrbryt att Så du kunde lära liksom som att sucha kvinnor eller böt som respekt eller så. Ja. Ja. Och östen det att Samkänsla. ja, och det blev östen kan teckna varligt att folk sätter som man säger toja och pengar av till att för in att snacka vitt där så det kommer att sitta så isolera i. Det vet vi då östen fångsel och östen här att ta på en det är nyaste rank alltså. Ja. Kränkaren är nyaste rank i fångslen nästan. Så som lust efter men så fick du det kanske också bättre vis självan och så. Ja. Men aggressioner och sånt kanske. Ja. Helt säkert. Att ha ett bruk för hjälp. Ja. Ja. Så det blev östen. Så tog in i Botswana var så till 6,5 där vi ja. Jag har alltid den sagt att det är otroligt viktigt för mig att dronjorna kommer vidare kvar det har de hemma. Nu har de bo i Liberia och tar så bo i Botswana. Men tar är för förr nu. Och andra trupper var det blev så sendt till USA och onkel blev sendt till Danmark efter skola. Mina föräldrar var i Afrika. Mina föräldrar var i Afrika. Och här i ja, förr vi tar vi ett skola. Och vi tar helt strategi för det. Men så att vi kom hem då. Att när tjej år i Botswana. Botswana, ja. Som var 18 år tid att det var 2,5 år i Liberia. Ja. Faktiskt var vi ansett i 12 år i allt. Det blev 12 år i allt. Ja. Vi utbyggning och det är bojestøven som vi var jo i Øst. Och så också i England och i Norge. Ja. Og at komme atter til førjer ta 56, det var okej jeg kom atter. Og Da det var 12 år i Tøymisjonen, men da jeg også var nyrre i en 6 år. Så to er vel borster for en lunch. Jeg var borster siden 44, jeg kom atter 56. Så jeg var borster nekvar, ja. Og det var helt noe annet å komme hjem etter og til, altså. Jeg skulle også komme hjem etter og finna mig själv eller vad man ska säga. Ja. Så jag tar åren som jag har varit ute i Östnet, det har följt i Östnet, jag har bruk för att jag tar också bara, jag måste ha ett utbyggning, jag måste vita mer, alltså, så att uppgavarna vuxer bara. I första när vi kom till Liberia, tar vi där Battenheim, och jag upplevde i Botswana att uppgavarna blev större och större. Och jag har bruk för ganska mera. Och jag har ganska bruk för man lever så tatt på dejan.
Man lever så tatt på våld, man lever så tatt på at mennesker ikke blir respekteret og det hent alltså folk dodge det blir skåten och det blir driven och på grund av att det stannar för att leva i en sån samhälle alltså kan människa vi är ett annat än det så vidare van vi förjon det terrorist det gör det verkligen terror och jag var så heldig att vi kom hem att jag slapp efterutbildning var efter Och i färgen. och i förr och tappar ett campterutbildning som blev som var här i förrjon och i 3 år så jag blev familjeterapeut. Kempler är familjeterapi? Ja. Det var så början till att bli terapeut. Och det var otroligt gott att vara vid i 3 år och att jag kom in och kunde arbeta vi ösnen nekva till sorg och som jag har varit utsatt för det. Som jag var i. Det är mest ösnen, det har ösnen bruk för det. Att släppa av i något nekva och släppa snacka om det som jag har upplevt. Och det var gott omkvarv jag kom i. Känner. Och det månader och alltså till dem så att du kommer ur öttnas när som du säger och du har onkan faktiskt i förrän och snackar vi om det som skilt till att vi är uppvuxen eller vi var bo ute i 20 åren i halt under ören fortsättarna. Ja. Det är ringt att komma åter alltså. Det som är ringt att komma åter och det mest jag är det alltså där jag kommer åter från Liberia. Alltså folk spyr in till det men alltså vi snackar inte så långt om det. Jag vet inte om det är att haven inte så stor men det är en annan alltså. Och den världen är så annorlunda än åkara värld. Jag har ju ankrat säga att jag var så klar att roma att det är för rävligt det som 4 gånger. Men jag tycker inte det man inte vill höra det. Men det, jag vet inte hur jag ska förhålla mig till det ganska. Det är mer här som det är. Ja. Så jag det är Henry Dav för Östens skola i Klagsvik. Hur gamla var det att du kom hem? Det var 20 och 12 år gamla da vi kom hem. Och då minns jag också att jag kom hem och då blev det också arga i till att då har han nog sagt att han är sen snack om slanger och det var att ta gerans där. Och då blev jag också arga om det att han är så slanger och han skilt sig där så kvitt det inte kvitt det arga genom det alltså. Jag hade inte att skolan var väl förberedd på att ta emot dem vi tog som tar kom vi. Alltså jag minns ångande tar jag fortalt från Helterskolan kvar tar komma från. Nej. Så vi bo i Maun och kvar i bäj krokodiller var geranstav och det var i ånne. Alltså vi måste inte få med ånne att krokodiller var i ånne alltså. Och hippo det var något som man kunde möta där man kunde leva som galta. Farliga ord alltså. Och bitteljaur var tatt vi oss. Det första för vi för ut om Maun bara 4 kilometer där mötte vi löven och sånt. Så det och giraffar och så det är en pers att ta band om. Ja. Så kommer det följa efter alltså. Ja. Så det var så tar jag då upp ta upplevde oss inte att det var snett att komma åter ja. Ja. Så det var tojen i Botswana. Men jag kom efter eller vi kom efter på det att jag skulle testa att när 6 år. Det var jag bara helt klar i det var det jag skulle. Att när 6 år så skulle jag teater. Men så var det inte. Så jag tar helt att 6 år var färdig och drönsen var 16 år så var det gamla nog till att vara hemma här och inte förstå att men det fann jag så kött att det var det inte. Så att jag begynte så att resa åter till Afrika. Så du först jobbar arbete eller tro på han? Ja, jag vet jag åter först. Vi vet jag åter. Och jag vet jag också åter samman med drönsen.
Och det var ordet gott. Det var ordet gott till Taimon att komma att han har några år alltså komma att det vid. Och så att det att allt var brått alltså när jag Taimon viner som tar det haft var röstne. För era löjer alltså. När jag var för till Sydafrika gänga skola och som var för era stan i Österland så det var fint att komma att till Taimon. Men jag vet inte efter och jag visste inte att vi skulle göra det. Jag har alltid sagt det att för att efter så ska du ha kontrakterna. Då man är ju en traditionell missionssällskap så där. Ja, så är det att sådana människor som har en kontrakt och kona fyller vi. Och så har konan själv något som finna ut av om det är något arbete lämna. Ja. Men det har vi så att det har haft trupplöka vi. Att finna arbete till mig där som jag vill. Och det var bara en lön alltså. Som tror på. Okej. Om man arbetar lite så var det en lön. Och så är förrest efter till Botswana. Och jag arbetar i Östne. Jag kommer att arbeta i Doan och Klagsvik några år. Och så började jag för mig själv 2003 som terapi, som familjeterapeuter. Men så 2006 då blev jag spurt om jag kunde komma i nämnden till ABC Barnahjälp. Och då jag hörde att det skulle vara Liberia, vi skulle in och arbeta, då kunde jag inte annan säga ja. Det var nästan inte, ja. Det var det första steget du var över. Ja, det var första steget jag var. Så tänkte jag, ja, det vill jag verkligen gärna. Jag kom att alltså, att arbeta till upp att nu har Liberia varit i borgarkrig i 14 år. Så jag är inte först. Och så tänkte jag, och lukka till 2003. Så tänkte jag, tema är. Så att vi blev flott på egna kriget. Eller början av krigen och så kom ut att det att hjälpa bötterna ut det kunde inte annat än och det var det angående snart tala om att jag skulle för att till Liberia det var det att arbeta här via såna pengar in och så till att hjälpa bötterna i Liberia. Och det arbetet är otroligt spännande och otroligt givande. Och det är så jag en organisation i Island. Intil ta och jag var på ABC, Barnahjälp. Ta har vi alla två arbete jag dansk missionssällskap och känner missionerna från Toysøyne ja. Och till en tradition i Förjun att vi har sänt folk ut till dansk missionssällskap alltid. Jag och Johan var det första paret som var sänt ut. Arne var bara enliga kvinnor sänt ut. Från missionssällskapen eller från kyrkan i Förjun. Så vi var det första paret som var sänt. Och så då vi kom arbeta vid Island. Och vi får så åkra egna kontor här och åkra egna ABC-följer. Men självande huvudkontor är så i Island. Det var så otroligt spännande. På Island arbetar helt annorlunda än danskarna. Och det sambandet, eller maten vi arbetar samman är också annorlunda. Ångstena hade jag att islänningar och föringar lukas näck på nörden. Och upplevde på ena vägen att samstarvet vid Island är så att vi lyckas som släppa bestämma själva. Vi får lyckas med resrätten själva i det som vi gör. Och i mån till vid danskarna tar det ofta till att bestämma och resrätten han la ofta i Danmark och vi var bara en pastor av också. Så att det har varit ett fantastiskt spännande arbete vid ABC Barnahjälp. Men till och med givet just det att vi tar en större arbete. Alltså vi tar arbete som vi arbetar så vi gör.